Hej allihopa och välkomna till en alldeles ny video från min kanal. Idag ska vi prata om en annan bok på svenska och den här boken heter Kult av Camilla Läckberg och Henrik Fexeus. Camilla Läckberg, som ni kanske vet, är en av de mest kända författare i Sverige. Hon är väldigt känd för att hon skriver deckare. I det här tillfället så har hon skrivit en trilogi tillsammans med Henrik Fexeus, som är en berömd mentalist. Kult är den andra delen i trilogin. Jag läste första delen Box i somras, men nu ska jag fokusera på den andra delen. Trilogin handlar om mentalisten, den berömda mentalisten Vincent och polisinspektören Mina. De hade jobbat tillsammans i ett fall som var väldigt traumatiserande för båda två. Och de hade inte tagit någon kontakt i mer än 2 år. Men nu dyker upp ett nytt fall som är väldigt makabert. Och nu måste Mina återta kontakten med Vincent för att de ska hjälpa varann. Polisen hittar en kropp, ett barn som bortföras av en kvinna som ingen känner till. 3 dagar senare så hittas kroppen nära Vättern. Polisen inser att det finns många likheter mellan det här fallet och ett tidigare fall som inträffade ett år tidigare. En liten flicka som också förfördes av någon som ingen kände till, och sen dök gruppen upp vid vatten. Så de börjar tänka eller spekulera att det är samma person eller kanske samma stämning eller grupp av personer som har utfört de här mörden. Och de börjar tänka att det kanske handlar om en sekt som har något slags meddelande som de vill sända eller skicka till samhället. Hela teamet börjar försöka ta reda på vad det är som försiggår. Och hittar en koppling med andra fall och inser att det kommer att vara med barn som kommer att bli dödade av den här sekten. Men nu kommer några spoilers, så akta er. Om ni inte har läst boken så rekommenderar jag att ni läser den och sen kommer tillbaka. Eller så kan ni fortsätta titta om ni inte bryr om det här, om spoilers. Mina och Vincent hittar en koppling. Barnen som blev dödade hittas nära vatten. Och det finns också symboler på hästar. Så det måste vara en koppling där. Sen hittar Vincent att det finns ett slags schackspel som mördaren spelar med mörden på barnen. Över hela Stockholm så blir barn dödade. Liksom. De olika platserna där kropparna fanns är som olika rutor i ett schackbräde. Och mördaren spelar det som kallas för night stir på engelska. Det betyder att man använder en springare för att flytta sin position från en ruta i brädet till ett annat och försöka göra så många movements som möjligt utan att gå tillbaka till samma rutan som förr. Det betyder att de här personerna som försöker och har börjat mörda barn är väldigt skickliga och väldigt intelligenta, men de är väldigt hänsynslösa som människor. Det är mest sannolikt så kommer det att vara flera barn som blir drabbade. Och de måste sätta stopp på det här. Minas dotter blir inblandad i det här med räddningen och mörden. Men det är någonting som vi har tyvärr inte så mycket tid att prata om. Det är väldigt spännande. Om ni har läst första delen så rekommenderar jag att
ni läser den andra delen. För mig så var den ännu bättre än den första. Även om den är en väldigt lång bok. Kanske 600 eller 700 sidor. Och det blir lite tråkigt ibland i början. Men sen börjar det gå lite snabbare. Ni kan också läsa den. Den finns både på spanska och katalanska. Den ges ut på katalanska av bokförlaget Columna och på spanska av Planeta Ediciones. Och den är väldigt bra att läsa. Det som jag gillar är att Mina och Vincent inte är väldigt normala som människor. Och de komplementerar varandra. De är ett udapar. För att Vincent och Mina blev båda traumatiserade i första delen av trilogin. Mina är också väldigt konstig. Hon drabbas av basilskräck. Och så hon är rädd för smuts till exempel. Eller bakterier. De förstår varandra väldigt bra. Så de kan verkligen jobba tillsammans. Och det finns ett slags dynamik som är väldigt spännande. Nu väntar jag för att läsa den tredje och sista delen i trilogin. Är redan ute på svenska, Mirage. Om ni har läst en annan bok av samma författaren eller börjar läsa den här trilogin, så kan ni gärna skriva en kommentar så att jag kan se vad ni tycker om den här boken. Eller kanske en annan deckare som har fångat er lika mycket som den här trilogin fångar mig nu. Det var allt för idag. Vi ses snart igen.